vi förflyttat oss igen och vi är inne i Passau. Det har just varit ett regnväder, det är det andra på hela den här långa tiden som jag har varit borta nu, 2 veckor. Klingar det ganska läge. Klockan är alltså 4:15. Här ser den ut inuti. Det är fantastiska takmålningar och stuckatur. Den här kyrkan, när jag var ute på internet och sökte på stereobilder, då fanns det en bild med interiören från den här kyrkan. Och då bestämde jag mig att den vill jag titta på och så blev det att jag hamnade i Passau. Här vid orgen som tydligen är känd. Mycket bra ljud, många bra inspelningar till den gjorde i den här kyrkan med den orgen. Jag var lite hässa hemma på orgelar. Inte väldigt stora heller för den delen. Det är också intressant att man har blandat vit och lite rödaktig stuckatur. Här har vi då rödaktigt på uppsättningen och peraren där så är det vit stuckatur. Där har vi mer små orgelpiper. En orgel som kanske piper. Ja, onekligen imponerande. Den är praktfull måste man säga. Inget tronflöj inte. Det betyder lura ögat och det är målat så det ser ut som att det är stuckatur, alltså som att det är djup fast det är på två plan, men det är inte det här alltså. Två från ett plan, det är på en platt yta. Det var lite fel som jag sa. Det låter. Det gör den hela kyrkan, jag misstänker att jag kanske kommer. Kanske sång, eller varför inte sol och sång? När det är konsert här. Nu är alltså Passau från andra hållet. Det är 3 floder som möts. Här är en av dem som heter Inn. Ett kloster, Maria Hilf. Små gränder och lustiga trappor här. Den går in i staden. Från baksidan, det hade vi inte filmat förut. Kyrkan ligger residensplats. Vi har filmat det från ett annat håll förut. Åter vid kyrkan. Jag tror jag ska slinka in som hastigast. Utanför domkyrkan verkar det vara någonting på gång. Kanske händer någonting ikväll. Jag vet om en marknad. Okej, så vi pratar vi. Sausen, bra. I stan gör man Lövenbra. En bra utsikt över staden. Det verkar vara någon sorts filmspelning på gång. Som är på gång. Då är det fin utsikt över hela staden. Nu slår klockorna 3 här i staden.
domkyrkan. Här har vi alltså rådhuset. På den lilla udden är det mysigt att sitta och koppla av. Långt i hela borgen. Ja, det börjar regna här. Bro, men delar av den verkar inte särskilt gamla. Blod funkar inte heller. Skräpningen plan eller själva fästningen här. Här är alltså borggården, vad jag förstår. Påbygger en drake. Där uppe till vänster var jag för en stund sedan. Nu är det sol. Nu är det sol. Jag ser det så lätt. Här var vi fast med alla fall. Här har vi folk och vi har blommor. Sol. Åter i rådhuset. Tyvärr var rådhussalen stängd idag. Jag hade nog gärna gått in. Hotell Wilderman. Glasmuseet. Det är alltså Donau. Trafikbrevet har vi alltså Donau. Vackra fasader. Där är floden in förbi. Den är lite gråare, gråbrunare, inte lika ren som då nu. Kyrkan är väldigt svårt att få en bra vinkel. Jag vet inte om man kommer in i det. Jag filmar genom ett galler, då ser man. Lite grann, och det är inte så fina med. Men jag slår ju inte på kyrkan. Där inne heter alltså Sankt Mikael, och är från 1665. Det är väldigt trångt och svårt. Som synes, här kommer den från ett annat håll. Lite egensinnig dekor på fönstret. Runt fönstret. Vi hängbron som leder över Donau. Från själva stan och över till borgen. Och telefonkiosken till höger ringde jag hem från ett vackert hus. Med vackert bemålad fasad. Från lite längre bort på ön här. Här har vi den gamla borgen som är uppe vid och sen har vi ytterligare en borg här. Och direkt till höger där vid kajen så löper floden Ilz ut i Donau. Och här så till vänster så kommer Donau och inblandningen och den och möter Ilz vatten till höger. Det är lite mer ljusbrunt och Donau är mörkare. Jag kan se, här har vi Donaus vatten. Batterierna och jag sitter nu i en park i Wuppertal på en bänk. Parken ungefär på den här bänken satt jag för några år sedan åt hallon och nu sitter jag åter här och äter hallon. Där har vi botaniska trädgården i Wuppertal. Här har vi en lustig figur. Tornet heter Elisentorum. Märkliga växter också. Någon sorts nekrosor. Här kan man tydligen se hur befolkningen växer här. Och
Också en lite ovanlig klocka. Här finns ett urmuseum. Vi får se, det är lite korta tider. Korta besökstider på museet. Klockan är 10.40. Det går faktiskt där. Här är också ett... Det går lite efter. Vi har också ett klockspel här, men jag är nog inte... Här har vi Schwebebahn. Det är Uppertrans främsta turiststation. Inne på stationen. Jag ska strax ta mig en tur själv. In i vagnen och nu så. Nu åker vi. Fläktar. Skönt här. Här ser det ut när man åker. Ja, sånt här tåg har jag aldrig åkt förut. Märklig känsla, liksom. Sväva sig upp i vatten. Nej, så får jag över dem hela. Vi får en rätt på. Märkligt också. Det är inte så läskigt som jag trodde. Det känns ganska tryggt. Sväva högt över vatten. Det är en fön. Och bilarna. Och här kör vi in på station. Tåg tillbaka. Jag stannar kvar här ett tag. Nytt tåg in på stationen. Sen har vi en annan modell. Enorm konstruktion. Här har vi en station. Oberbarn. Och sen efter en del turer och oturer. Jag har varit bland annat tvungen att sova över i Berlin. Bara för att blixt slagit ner i träd som fallit över kontaktledningarna. Som med det så blev jag inte mer än 6 timmar försenad. Jag lyckades få biljett till nästa tåg som gick på morgonen. Den har vuxit rejält. Den var ungefär mitt på det här rutnätet. Nu är den uppe vid taket här vid fläkthuset. Slut på den filmen för dig i år.